Där satt den. Hej. Trött. Nu ska vi åka till Stockholm och gå på utmässa. Det ska bli roligt. Jag är så jävla trött. Det här är inte ens en Volvo. Jag vet inte. En temp heter det. Ja. Vadå? Värmemätare. Termometer. Termometer heter det. Just det. Du är knäpp, Alexander Björk. Ja, jag vet. Det är kallt. Så jävla här. Fucking fit, McDonalds. Din jävla hamburgare från slugan 10. Säg det bara där. Va? Varför fisar ni? Det är roligt för sig. Det är rudande. Jag tänkte göra en black mamba på yoga förut. Det ska vi göra en på honom. God morgon, Kristoffer! Ja, det är så mycket gott! En fin dag! Baxad och braxad. Raxad! Oh my god! Så jävla arg! Jag ser en massa brats här. Vi väntar. Nej, vad fan. Ni är lite trötta bara. Ja, det är... Jag har sovit på ett sånt här golv, känns som. Fast det var... Nej, jag sov inte själv. Det är jävla skit, nej. Det är faktiskt roligt, det är många och sådär. Det är så jävla mycket brands här. Jag är arg. Oj, inte de killarna, de ser snälla ut. Vad tycker Lena?
tråkigt och ingen pratar med oss. Ja, hur går den här Dude Hassel låten? Dude Hassel. Tjockis på bild. Men med hand så kan jag dricka och köpa hand till dig. Ja, det är ditt. Fan. Sluta nu. Jag såg att dricka överallt, tack för det. Sluta. Det är Kim. Jag såg nu skaka huvudet. Ja. Varför gjorde du det? Det var lite kort på tavlan, men så gick inte. Ja, inte göra det nu. Jag är hungrig också. Det är inte bra. Dubbelt läkbomba. Man kan inte slå folk med glasen. Jag är inte full, det är pollenallergi. Vem är full? Det är full. Vem är handfull? Vem är handfull? Jag köper handfull för dig. Alltid lika kul. Jag är ett bort kyrka, där är kyrkan. Jag är bort. Vad ska vi göra? Vad ska du göra? När du åker bilen, jag säger till honom, vem är bilen, jag köper bilen, jag inte kan köpa bilen, jag tar köpa shot, vad ska du göra, du filmar mig, så capture, du tar lite, det är inte ens min capture, det är bara min polare, vad ska du göra, vem är din polare, är han en polare från Mehmet, vem är Mehmet, jag knullar hans mamma, vem är han mamma, min kille. Lång väg hem. Det var jävligt fint. Skoj.